Laszlo, släktkrönika. Jag har levt ett mycket, mycket äventyrligt liv. Folk och djur har försökt ta död på mig ett dussintal gånger. Och det är mer tur och skicklighet som gör att jag sitter här idag. Pappa hade också ett äventyrligt liv. Han flydde undan nazisterna. Och han har skrivit en samling korta historier som heter Solo el paisaje cambia, som jag har adapterat och översatt till engelska. Laszlo och Laszlo släktkrönika finns inte på svenska, men delar finns översatta. Däremot är den publicerad på franska, engelska, spanska och den håller på att översättas till italienska. Den första historien är från 1916 och den sista från 2016. Så historierna täcker 100 år av mig och min fars äventyr. Dessutom har jag lagt till en autobiografisk paragraf som inledning till varje av de här 46 historierna. Vilket ger det hela en sorts biografisk inledning. Jag tror, jag vet inte, men jag hoppas och misstänker att detta är en ny form av litteratur. Och den söker efter svensk förläggare. Laszlo och Laszlo, släktkrönika.